Hjärtligt välkommen till Dekonstruktiv kritik. Jag heter Aron Flam. Avsnittet gästas av Lars Vilks som numera är svenska statens fånge. Det blir ett samtal om konst, yttrandefrihet och terror. Jag kommer också tala lite i inledningen om västs förfall, östs uppgång, det nya kalla kriget mellan Kina och den fria världen och läsa lite högt ur förundersökningen mot Det här är en svensk. Men först vill jag tacka dig som stöder Dekonstruktiv kritik via patreon.com/aronflam i ett ord. PayPal, Bitcoin eller Swish 0768-943737. 0768-943737. Du är en hjälte och ditt stöd uppskattas extra mycket i tider som dessa. Om du inte redan stöder Dekonstruktiv kritik kan du göra det genom att surfa in på patreon.com/aronflam i ett ord. Aron Flam i ett ord alltså. Patreon.com, Aron Flam i ett ord. Och bli patron. Det går också alldeles utmärkt att swisha på 0768-943737. Alla sätt att donera på finner du i beskrivningen av det här avsnittet oavsett vilken plattform du lyssnar på. Där finner du också en länk till hemsidan aronflam.com och där hittar du också alla sätt att donera på under fliken som heter Donations samt t-shirts, hoodies och muggar under fliken Merchandise. Och e-boksversionen och ljudboksversionen av Det här är en svensk av Aron Flam, det vill säga mig. För att det inte ska råda någon som helst tveksamhet kring vad som gäller boken, förutom den tveksamhet som åklagarmyndigheten skapat själva, så kommer jag alltså att fortsätta sälja Det här är en svensk tills lagen stoppar mig. Jag är ännu inte dömd för något och anser mig inte heller vara skyldig till upphovsrättsbrott, enbart satir. På hemsidan går det alldeles utmärkt att beställa och ladda ner både ljudboken och e-boken som du också hittar på Storytel med flera strömningstjänster samt alla välsorterade webbokhandlare. Länkar till samtliga finner du på aronflam.com. Polisen har fortfarande tredje upplagan så jag har bestämt mig för att släppa en limiterad fjärde upplaga till dig som beställt pappersboken men inte fått den. Limiterad betyder alltså att vi kommer att trycka betydligt färre exemplar av fjärde upplagan. Jag hoppas ju fortfarande få loss tredje upplagan så den fjärde upplagan kommer att vara begränsad till enbart 1000 exemplar och kostar alltså 350 kronor styck. Du som redan har beställt ett exemplar av tredje upplagan och betalat för det men inte fått den ännu kommer att erhålla ett exemplar av fjärde upplagan för samma pris som tidigare upplagor, som en sorts tack för ditt tidiga stödrabatt. Det är nästan 500 beställningar redan nu, så det kommer nog inte finnas fler än 500 exemplar för dig som beställer från och med nu. Så stötta mig i min kamp för att befria tigern. Fjärde upplagan, limiterad upplaga, bara 1000 exemplar. Du som redan beställt men inte fått bok får ett exemplar ur denna upplaga för samma pris som du skulle fått för upplaga 3. Du som inte köpt boken på papper men vill ha ett exemplar kan alltså bli en av de 500 lyckliga som får köpa återstående exemplar för bara 350 kronor. Samtliga signerade. Inte nog med att du får en fantastisk läsupplevelse utan också möjligheten att stötta yttrandefriheten och rätten till satir och parodi i Sverige. Det kommer också att vara en intressant conversation piece att ha hemma när du får främmat på besök. Du som har köpt e-boken eller ljudboken på hemsidan men inte lyckats ladda ner den eller har andra problem ska skriva till info@samistatpublishing.se. info@samistatpublishing.se. Den informationen hittar du också i annonsen på hemsidan aronflam.com. Den fjärde upplagan kommer att ha samma omslag som de tidigare tre upplagorna men censurerat så att det syns att det är censurerat. Jag har låtit Thomas Arfert rita upp även detta omslag efter idé av mig. Det är så mycket jag skulle vilja tala med dig om. Det händer stora och viktiga saker i världen just nu. Västs presumtiva undergång, östs presumtiva uppgång. Kina tar över Hongkong genom att införa en lag som i praktiken ger slut på Hongkongs självstyre. Något Hongkong ska vara garanterade genom internationella avtal, men som Kina nu väljer att ignorera för att de kan. USA har varit tydliga. EU kanske inte lika tydliga. Vi flyttade in på internet för bara några decennier sedan. Då var det som att upptäcka ett nytt orört landområde, orört av människan, vilket är ironiskt eftersom internet är skapat av oss. Vi flyttade alla in där de kommande decennierna. Vi tog med oss våra gamla fördomar, vanföreställningar om verkligheten, oss själva och andra. Vi flyttade in våra medier, våra butiker, vår hälsa och våra gamla gränser är nu på väg att etableras.
Till skillnad från EU har nämligen Indien valt att sätta ner foten mot Kina, men av helt andra anledningar än Kinas behandling av Hongkongborna. De två kärnvapenmakterna har utkämpat strider vid en gemensam gräns som lett till dödsfall på båda sidor. Indien svarar nu med en digital atombomb och förbjuder kinesiska appar, däribland TikTok. Jag förstår att det kan bli svårt för dig att välja mellan din indiska TikTok-publik och din kinesiska TikTok-publik, men mitt förslag är att du i den här konflikten stödjer Hongkongborna som just blivit förslavade av den kinesiska regimen. Indien har dock en poäng. Den fria världen borde också ha ett gemensamt svar på Kinas aggression. Väst måste inse att vi redan befinner oss i ett kallt krig. Ett ideologiskt krig om värderingar i den mån vi alla har några kvar. Och ett väldigt varmt ekonomiskt krig mot Kina. EU har lämnat ett väldigt byråkratiskt korrekt svar på kinesernas handling och Hongkongbornas rop på frihet. Och vår egen utrikesminister Ann Linde ångrar det kinesiska beslutet. Varför är i vanlig ordning lite oklart, men det står så i pressreleasen i alla fall. Citat. Minister for Foreign Affairs Ann Linde regrets China's decision to impose a national security law in Hong Kong and takes a very serious view of this decision. Slut citat. Nu jävlar får kineserna skämmas. På dem bara an med din passivt aggressiva guilt-tripping. Där fick ni Kina. Misstänker att riset inte smakar lika gott nu när det är nedsaltat av era tårar, va? Min enda oro är att det kanske ändå inte är tillräckligt. Hon kanske skulle dragit till med ett deeply regrets. Nu är det inget hon ångrar djupt och då kanske kineserna är mer så här, äsch, Ann, oroa dig inte. Det går över. Eftersom Agenda i public service har semester så här i det nationella nödläget så missar de beklagligtvis att hylla den svenska regeringens tillskott på 1,5 miljarder till det palestinska biståndet i 5 år framöver. Som belöning för skandalerna i UNRWA, att vare sig Västbanken eller Gaza haft några demokratiska val på över ett decennium och att den palestinska myndigheten betalar terrorister och självmordsbombares familjer med svenska skattemedel, tänker du säkert cynisk som du är. För det står inte ett ord om de sakerna i pressreleasen. Regeringens minister för internationellt utvecklingsarbete, miljöpartisten Peter Eriksson, lägger istället skulden för palestiniernas misslyckanden på, surprise, surprise, Israel. Liksom tidigare svenska skattepengar gick till att skylla allt på Israel och judarna i palestinska barns skolböcker. Citat. Ett grundläggande hindret för utveckling i Palestina är Israels ockupation, slut citat, enligt regeringens pressrelease. Vilket alltså inte ens är en korrekt mening, men ändå vår regerings ståndpunkt i frågan. Du och jag får hoppas att, citat, ett grundläggande hindret, slutcitat, inte indikerar att det antingen ska stå, citat, det grundläggande hindret, slutcitat, vilket hade kunnat uppfattas som antisemitiskt eftersom de stackars palestinierna skulle kunna ha problem som faktiskt inte beror på judarna, som kanske nageltrång eller psoriasis i alla fall, eller är jag bara orimlig nu? Antingen det, eller så ska det stå, citat, ett grundläggande hinder, slutcitat, vilket är delvis korrekt eftersom palestinska myndigheten på Västbanken inte kontrollerar sitt eget territorium eller sina egna gränser. Vad gäller Gaza är det lite annorlunda. Man kan ju tycka att både Jordanien och Egypten, som båda har gränser till de palestinska områdena, också borde ha något med saken att göra. Kanske. Men väl kämpat regeringen. Jag är säker på att ni gjorde ert bästa. Det är bara inte särskilt bra. Men glass och skattefria FN-jobb till alla som inte är på semester i Datsan vid din privata insjö i Sörmland. Peter Eriksson, vår minister för internationellt utvecklingsarbete, hävdar att, citat, med den nya strategin intensifierar Sverige sitt engagemang för demokrati, mänskliga rättigheter, rättsstatens principer och jämställdhet. Därutöver inkluderar strategin fortsatt verksamhet inom miljö och klimat, inkluderande ekonomisk utveckling samt inkluderande fred, slutcitat. Det är väldigt svårt att avgöra vilken blandning av psykofarmaka, alkohol och sömnlöshet till följd av bristande självrespekt som får Peter Eriksson att tro att detta är möjligt att göra, och framförallt kanske i vilken mängd. För det låter toppen. Själv är jag skeptisk till att det går att göra allt det där. För mig låter det som att de bara ger mer pengar till terror, vilket inte verkat fungera hittills. Men skam den som ger sig och glöm bort det där om att det är vansinnigt att upprepa samma handling och förvänta sig ett annat resultat. Glöm också att den palestinska myndigheten på Västbanken inte kontrollerar sitt eget territorium eller sina egna gränser. Att erkänna ett Palestina under de omständigheterna skulle strida mot folkrätten. Sveriges erkännande av Palestina var och är
ett brott mot internationell lag. Men om du börjar tänka i de banorna inser du också snabbt att Gaza är en teokratisk terrordiktatur och att Västbanken inte haft val på, låt oss bara säga, väldigt, väldigt länge. Varpå du måste erkänna att Gaza och Västbanken förföljer homosexuella, förtrycker kvinnor och diskriminerar kristna, vilket vore nedrans jobbigt, för då har du haft fel ett tag. Så det är klart att Peter Eriksson har en poäng i att den israeliska militära närvaron står i vägen för fred, frihet och demokrati. Hade bara de israeliska soldaterna dragit sig tillbaka så skulle ju Nablus första Pride-festival vara ett faktum. Hamas skulle sluta skjuta raketer från Gaza och börja suga snopp så det stod härliga till. Det är knappt så de skulle få tid för allt det där miljöarbetet, jämställdheten, de mänskliga rättigheterna och rättsstatens principer för allt snoppsugande som de skulle göra. Den sistnämnda, rättsstatens principer, alltså inte snoppsugandet, torde bli särdeles svår med tanke på att vare sig Gaza eller Västbanken är stat. Än mindre rättsstater. Men den svenska regeringen har väl precis som i covid kunskap alla andra i det kända universum saknar. Skandalerna i UNRWA kan du höra mer om i dekonstruktiv avsnittet med Tobias Petersson som du finner länkat i beskrivningen av avsnittet på aronflam.com. I GP kan jag också läsa om en butiksinnehavare i Helsingborg som utstår, citat, hundratals samtal med mordhot, hembesök och systematisk terror, slutcitat, från organisationen Djurfront. Citat, vecka efter vecka står de utanför hennes klädbutik Viva Nilla i Helsingborg, svartklädda och maskerade, vissa iklädda blodiga djurdräkter och skrikandes mördare. Slutcitat. Butiksinnehavaren och andra handlare har tydligen haft kontakt med polisen för vad man anser vara mobbning och trakasserier, men får höra av polisen att de inte kan göra något. Polisen i Helsingborg säger också till GP att Djurfront inte har ansökt om tillstånd att demonstrera, men att, citat, de inte sökt tillstånd är inte tillräckligt starka skäl för att vi ska upplösa demonstrationen. Demonstrationsrätten i Sverige är så pass stark. Slut citat. Allt för att, citat, i slutändan är det politiker som väljer hur vi ska hantera dessa frågor och där har demokratin fått säga sitt. Slut citat. Personligen anser jag att om vi hade haft riktig yttrandefrihet i Sverige, en som utgick ifrån att staten inte fick hindra dig från att tala och skyddade din rätt att uttrycka dig, så skulle det sånt här inte hända. Men det är ytterligare ett litet tecken i tiden på att våldsmonopolet antingen inte fungerar eller än värre missbrukas. I kampen mellan individen och kollektivet ställer sig hur som helst våldsmonopolet på den skrädande pöbelns sida. När våldsmonopolet upphör att fungera övergår ansvaret för ditt försvar på dig. Kan inte dina politiker ta ansvar får du göra det. Men innan du tar till vapen föreslår jag att du bara skriver in negativ yttrandefrihet och äganderätt i grundlagen. En författningsdomstol som ser över att det efterlevs och hoppas på att den förändringen gör att allt anpassas efter de enkla grundreglerna på några decenniers sikt, vilket förhoppningsvis stärker individen framför kollektivet. Till och med Helsingborgs djurrättsaktivister borde i en normalt funtad verklighet vara viktigare att tala om än omslaget på en bok. Även om det råkar vara en så viktig bok som Det här är en svensk tiger, så är det dock inte. Som tur är förklarar Det här är en svensk tiger många av de problem som du ser i samhället just nu och är också en bra guidebok för framtiden. Jag rekommenderar särskilt andra delen som handlar om just kollektivism kontra individualism. Jag vill säga några ord om förundersökningen av Det här är en svensk tiger som en del av dekonstruktiv kritiks omåttligt populära nya följetong Processen av Aron Flam. Efter att ha dvälts i tystnad nu sedan många långa år skulle jag ljuga om jag påstod att jag inte var lite glad över att i alla fall nämnas vid namn. Jag ska egentligen inte lägga mig i diskussionen som nu pågår. Den är säkert hälsosammare än alternativet, det vill säga tystnaden. Men eftersom det verkar finnas vissa där ute som påstår att jag ljuger, överdriver eller förvanskar vad som pågår, tänkte jag gå igenom några av de punkter som står att läsa i förundersökningen. Just de punkter det också verkar talas en del om. Jag har full förståelse för att det spekuleras och jag förstår också att jag har mer information än de flesta som träter om detta eftersom jag inte bara fått ta del av förundersökningen mot mig utan också har levt med den här konflikten sedan innan det blev ett ärende för polis och åklagare. Jag förstår också att polis och åklagare måste utreda om det kommer in en anmälan. Det hoppas jag verkligen att de alltid gör, nodge nodge Helsingborgspolisen, även om jag vet att det inte alls är så, blink blink. Helsingborgspolisen. Det påstås att det här bara skulle gälla omslaget och att allt är beredskapsmuseets fel. Jag vill påstå att det är osant. För dig som fortfarande tvivlar kommer bilder på förundersökningen och de stycken jag citerar här att återfinnas på aronflam.com i beskrivningen av det här avsnittet.
Jag rekommenderar dig verkligen att gå in på aronflam.com och kontrollera så att det jag säger stämmer. Och nej, jag kommer inte att lägga upp hela förundersökningen eftersom den inte är färdig än. Och jag vill att om den någonsin kommer ut ska det vara med ett yttrande som lämnas in av mitt juridiska ombud så att även min sida av saken finns representerad i undersökningen. Det är skillnad på civilmål och brottmål. Beredskapsmuseets jurist gav sig på mig redan i mars 2018 men upphörde senare med de försöken, vilket jag nu förstår på att hon istället polisanmälde mig, eller om hon kanske polisanmälde mig innan det slutade vara civilrättsligt. Det är lite oklart. Det innebär att det inte längre är Beredskapsmuseet i Djuramossa eller Marie André som dess juridiska ombud som driver ärendet mot mig. Det är staten som nu riktar sin jättepuffra mot mig. För det är vad våldsmonopolet är, en stor pistol. Det första jag märker i förundersökningen som inleds med telefonförhör med anmälaren Beredskapsmuseet i Djuramossas advokat Marie André är att hon i förhöret uppger att parodiundantaget inte gäller i det här fallet och att polis och åklagare bara accepterar det och sedan inleder en undersökning av mig och min verksamhet som ska pågå i nästan 1,5 år, ända fram tills nu. De undersöker inte själva om det skulle föreligga något parodiundantag utan bara kör på. Det är lite märkligt. Det är lite märkligt för att det bokstavligt talat tar mindre än 30 sekunder att googla mitt namn. Det första träffresultatet efter min egen hemsida är Wikipedia där första meningen är Aaron Flam, Swedish pronunciation Aaron Flam, born 12th of June 1978, is a Swedish stand-up comedian, screenwriter, author, television host, podcaster and actor. Slutcitat. Det tredje resultatet om du googlar mitt namn i min svenska Wikipedia som inleds med orden, citat, Aaron Flam, född 12 juni 1978 i Bergshamra, Solna, är en svensk ståuppkomiker och skribent. Han verkar även som manusförfattare, debattör och skådespelare. Slutcitat. Utöver då att första träffresultatet, min hemsida, beskriver mitt mission statement som, citat, non serviam ad infinitum ad nauseam in absurdum, slutcitat, vilket, om du kan latin eller är duktig på att googla, avslöjar att jag arbetar med det absurda. Jag tycker därför att det är märkligt att en polis som arbetar med upphovsrätt och en åklagare som är specialist inom området borde tagit reda på själva om det kunde förekomma några undantag eller inte. Ännu märkligare är första paragrafen i första förhöret med Marie André. Det äger rum per telefon den 14 februari 2019. I förhörsprotokollet kan jag läsa att polisen frågar Marie André, citat, när och var uppmärksammades intrånget, slutcitat. Marie André svarar, citat, i samband med AFS-anmälan fick jag mejl från Johan Bergman. Han skickade en länk till mig. Det var den 14 januari 2019 och jag polisanmälde det. Länkarna gick till aronflam.com, slutcitat. Bara genom att läsa första paragrafen ser du att anmälaren och polisen som tar emot anmälaren har någon sorts relation sedan tidigare. Det refereras till en tidigare anmälan och ett namn som om det hade varit obekant borde förklaras eller förtydligas någonstans i den nästan 200 sidor långa förundersökningen mot mig, men icke. Relationen mellan den här för mig och, får man anta, nästan vilken läsare av fuppen som helst helt okände Johan Bergman, liksom referensen till en, citat, AFS-anmälan, slutcitat, tas för given. Som om den inte behövde förklaras. Vem är Johan Bergman? Varför skickar han material till Marie André som har med en helt annan utredning att göra? Om du liksom jag undrar vad det betyder så är min helt egna teori att Marie André gjort tidigare anmälningar och att det då gällde Alternativ för Sverige. Det är alltså det jag tror att AFS står för, Alternativ för Sverige, vilket är ett etnonationalistiskt utbrytarparti från Sverigedemokraterna. Hon avslutar nämligen sitt svar på nästa fråga med att säga om mig att, citat, jag tror att han är engagerad i NMR och jag tror att han har varit inblandad i AFS-användningen, slutcitat. Det verkar som att polisen skickat tips till Marie André och mig i samband med en helt annan utredning. Är det normalt eller är det lite märkligt? Att jag med allra största sannolikhet inte är medlem i AFS eller NMR hade återigen kunnat avslöjas med en enkel googling. Bokstavligt, det andra som står på min Wikipedia-sida är att jag har judiskt ursprung. Jag har inte gjort någon hemlighet av det. Inte heller min avsky för AFS och NMR. En av de saker jag är mest berömd för är one-linen, citat, jag är jude, jag vet vad ni tänker, att jag har stor kuk och rytmen i blodet. Så lite märkligt är det.
För oavsett om jag personligen anser att NMR och AFS är avskyvärda, är jag inte medveten om att det skulle vara olagligt att vara med i NMR eller rösta på AFS. Mig veteligen har inte Säpo klassat NMR som en terrororganisation, och det är väl inte olagligt att vara en etnonationalistisk idiot i AFS. Så varför det skulle leda till särbehandling är lite märkligt i sig. Men det kanske har med den här tidigare anmälan att göra. Jag vet inte. Även om det skulle vara så att Maria André medvetet ljuger i sin anmälan för att få polisen att agera genom att koppla ihop mig med en tidigare anmälan hon har gjort som har med AFS och NMR att göra, hur kan de misslyckas med att avslöja det eller åtminstone avfärda det som att hon vore tokig? Bokstavligt talat, en googling och ett klick bort. Sista frågan i första förhöret lyder, citat: bilden som den utpekade personen har använt, är det en exakt kopia av verket eller finns det några skillnader, bortsett från hakorset? Slutcitat. Marie André svarar att, citat: andra skillnader på verket är att tigen lyfter på en tass. Han har bearbetat den. När det gäller bilder kan man inte göra parodi. Man kan få inspiration, till exempel en svensk håll i truten, det finns och det är okej. Man kan göra en svensk älg, en svensk ko, blårandiga, det är okej. Jag struntar i andra djur, men när man ser att det är en svensk tiger, då är det intrång. Bilden är så känd, så den bör också omfattas av klassikerskyddet att jämföras med om man till exempel hade satt hakors på Pippi Långstrump. Slutcitat. Detta godtas alltså av polis och åklagare som sätter igång en utredning du själv säkerligen skulle anse kränkande och som ändå på något magiskt sätt lyckas missa att jag är både komiker och jude. De två första saker man får reda på när man vill veta vem jag är. Du kan väl i alla fall tillstå att det är lite märkligt. Lite mikromärkligt i alla fall. Ett år och några månader senare skulle samma person som sa sig strunta i andra djur i min förundersökning ge sig på Region Skånes svenska tvättbjörn. Räcker det att vem som helst börjar massanmäla folk och påstå att de är med i NMR och AFS för att polis och åklagare ska agera? Och varför skulle polisen agera automatiskt på det? Och tro på det? Utan att ifrågasätta? Jämförelsen med Pippi är dessutom befängd. Jag läste alla böckerna om Pippi när jag var barn och jag skulle reagera om Pippi samarbetade med nazisterna. I alla fall om det skedde upprepade gånger under väldigt lång tid. Visst, Pippis pappa var negerkung i Söderhavet, men det har inte framkommit några som helst bevis för att Pippis pappa samarbetade med nazisterna för det. Nu för tiden är han ju inte ens negerkung längre. Han har insett hur fel det var och gjort sig till konung över kurridutterna på Kurriduttön istället, vilket många anser vara mindre rasistiskt. Jag är inte en av dem, men många, många andra. Och det föds en ny varje minut, som de säger. Nu är det så att jag anser att parodiundantaget föreligger här. Dels då för att jag är komiker och dels för att det här är ett helt annat verk jag har skapat och som har tagit mig åratal av mitt liv. Jag har gjort research, en poddföljetong som löpte i 1,5 år och samtidigt förvandlat den till en bok, ljudbok och snart översatt den till engelska. Men det är inte ens det. Mitt verk har verkshöjd eftersom syftet med min tiger är motsatsen till syftet med Bertil Almqvists tiger. Det är skolexempel på parodi och satir. Något jag meddelade Maria André redan i vårt första samtal och sen fortsatt hävda genom 3 olika juridiska ombud. Som jurist med upphovsrätt som specialitet borde Maria André dessutom känna till det själv. Särskilt som hon skrev om det i sin egen kandidatuppsats i juridik från Lunds universitet år 2006 med titeln, citat: En svensk tiger, en studie av upphovsrättslig ensamrätt i kollision med varumärkesrättslig ensamrätt. Slutcitat. På sidan 20 under avsnitt 4.2.4, undantag från kränkning av de ideella rättigheterna, kan jag läsa att, citat: parodier och travestier anses inte kränka de ideella rättigheterna eftersom ändringarna i det här fallen inte räknas som bearbetning eller ändring enligt URL. Det främsta skälet för att tillåta parodier är att syftet med parodier oftast är ett helt annat än förebildens syfte. Ett viktigt avgörande är det så kallade Alfons Åberg-målet där ett radioprogram parodierade på barnboksfiguren Alfons Åberg på ett sätt som enligt författarinnan kränkte hennes ideella rätt, vilket domstolen inte ansåg. Radioprogrammet ansågs ha parodierat på barnboksfiguren inom giltiga ramar. Slutcitat.
Har du inte läst Alfons Åberg-målet kan jag varmt rekommendera dig att göra det. Det är hysteriskt roligt. Radioprogrammet Pippi Rull i P3 hade gjort en parodi på Alfons Åberg där det roliga gick ut på att ordet Alfons betyder hallig på danska. Något som givetvis får komiska förvecklingar när Alfons besöker Danmark. Men Pippi Rull blev alltså frikända och då blev de ändå stämda av upphovspersonen själv. Men Pippi Rull jobbade ju för Statsradion så vi får se hur det går för mig. För vem vet, problemet med en yttrandefrihet som ska genomsyra allt men inte riktigt finns definierad någonstans är just att den inte finns definierad någonstans. Medan andra lagar gör det. Detsamma gäller givetvis parodiundantaget. Att det inte är definierat i lag gör att det kan åsidosättas när det passar. Missbrukas till att åtala obekväma röster eller verk. Jag säger inte att det gör det i mitt fall, jag säger bara att det skulle kunna, vilket inte är bra. Bättre vore ju om lagen var tydlig. Jag trodde det gällde alla lagar. Det är också ett faktum att klassikerskydd inte råder för Bertil Almqvists verk En svensk tiger. Det är klart att Maria André vill att det ska göra det, men det gör det inte. Polis och åklagare verkar inte heller fråga Maria André efter stöd för den synpunkten eller undersöka saken själva, vilket är lite märkligt. Att inte ifrågasätta den ståndpunkten är faktiskt oroväckande. Det är trots allt myndigheterna som kan ge verk klassikerskydd. Hur skulle det i så fall inte vara staten som är ute efter att kväsa just mig? Det förstår jag inte. I andra förhöret med Maria André den 24 oktober 2019, utöver att hon kräver 1,5 miljoner, säger hon att Beredskapsmuseet, citat, yrkar på att samtliga böcker förstörs, även det som redan är sålda, slut citat. Åklagaren ställer sig helt bakom Maria André och Beredskapsmuseets krav i den europeiska utredningsorder som han utfärdar. Den utfärdas den 11 december 2019 och inleds med orden, citat, denna utredningsorder har utfärdats av en behörig myndighet. Den utfärdande myndigheten intygar att utfärdandet av denna utredningsorder är nödvändigt och proportionellt. Slutcitat. Vilket jag personligen har en del invändningar emot. Nödvändigheten och proportionaliteten alltså. Att den utfärdats av en behörig myndighet i svenska staten förnekar jag inte. Jag tror dem. Gör du? Skälet till att jag inte tvivlar, utöver att jag sett video på när fyra poliser i skyddsväst bär bort 1,5 ton av mina böcker, är för att det redan på andra sidan i den europeiska utredningsorden står, citat, jag är David Ludvigsson, kammaråklagare, senior åklagare och leder en förundersökning avseende brott mot upphovsrättslagen. Jag ber vänligen litauiska rättsliga myndigheter om hjälp med följande utredningsåtgärder. 1. Vittnesförhör med företrädare för företaget PV Print som på beställning av en svensk person tryckt en bok vars titel och omslag utgör brott mot upphovsrättslagen. Slutcitat. Han skriver utgör som att det redan är ett faktum att jag är dömd för upphovsrättsbrott. Annars hade han väl skrivit typ misstänkes utgöra eller kan misstänkas utgöra. Som det är nu så ser det ut som att jag är skyldig och det är bara en fråga om att samla ihop bevisen. I avsnitt G, där skälet för utredningsorden ska anges, har åklagaren skrivit att, citat, verket vanställts med nazistiska symboler, slut citat. Vanställt är mig veterligen inte en juridisk term. Det är ett uttryck för en åsikt. Jag är säker på att det finns någon nazist där ute i världen som vid min tiger, svastika, armbindel och highlander hade utropat vackert. Eller åtminstone sagt att den var gullig. Oavsett vad så är det en åsikt. Och det gör att jag tycker att allt det här är en smula märkligt. Och under rubriken, citat, möjliga framtida åtgärder kan jag läsa att kammaråklagare David Ludvigsson skrivit, citat, jag avser att förverka de tryckta exemplaren av boken. Beroende på vilka uppgifter som framkommer om boken så kan jag komma att återkomma till litauiska rättsliga myndigheter med en begäran om hjälp att beslagta och förverka exemplaren. Slut citat. Vilket du alltså kan se en bild av på min hemsida aronflam.com om det nu skulle vara så att du inte tror mig. Det är i alla fall bland annat det här som gör att jag tycker att det är rimligt att säga att det är staten och inte Beredskapsmuseet i Djuramossa som driver det här målet mot mig. För varför måste hela boken förverkas? Skulle det inte räcka med att vilja riva av eller måla över omslaget? Visst har det sagts mig att det bara gäller just omslaget, men både anmälaren och åklagaren vill förstöra respektive förverka
hela boken. Senast jag berättade om problem med myndigheter var när vi skulle registrera bolagsnamnet för mitt förlag, Samistat. Då sa ju Bolagsverket att namnet ansågs stötande och att vi skulle söka ett nytt. Jag vet att det är helt orelaterat och en helt annan myndighet och att vi fick rätt genom ett enkelt överklagande. Men det är bara ett exempel i raden av många. Jag har återigen varit avstängd från sociala medier, för vilken gång i ordningen vet jag inte. Denna gång Facebook och Instagram, och fått se just posterna om det här är en svensk tiger bortplockade. De reklambilder jag har lagt upp på min egen bok och min egen podcast har alltså plockats ner, i vanlig ordning, utan förklaring. Det verkar dock inte vara algoritmen, för jag kan se att den delas av andra utan att de plockas ner. Så vad det beror på kan jag alltså inte säga, men är det inte lite märkligt ändå? Jag säger absolut inte att de här sakerna hänger ihop, för det tror jag inte. Jag tror bara att det finns väldigt många människor där ute vars lön är beroende av att inte ifrågasätta vår regeringsideologi. Människor som tror på riktigt eftersom de vuxit upp i det och det utgör en stor del av deras identitet. Inkompetens, brist på tjänstemannansvar och missunnsamhet. Men när jag lägger ihop dem på en lång lista ser det ändå ut som politisk förföljelse. Jag klagar inte såklart, jag vill bara ta vårt förhållande till nästa nivå. Jag vet vad vi har, staten och jag. Jag vill bara att vi ska vara ärliga med det. För det måste du väl ändå tillstå. Att om du hade läst det här om dig själv i en 200 sidor tjock polisutredning, hade du också kanske trott att det var lite märkligt. Lägg då till att du också har en nästan 1,5 decennium bakom dig som yrkesverksam komiker med något av en inriktning på politisk satir och avsaknad av förhud, och får höra att du inte bara är misstänkt för upphovsrättsbrott, du är också medlem i två organisationer som inte gillar judar och båda har gett uttryck för att inte gilla just dig utöver det. Det skulle väl ändå kännas märkligt, va? Du skulle nästan kunna misstänka att Marie André har sitt eget syfte och åklagaren ett annat. Varför han utnyttjar beredskapsmuseets ombud som en nyttig idiot, va? I alla fall om du var en smula paranoid, vilket kan drabba den minst paranoida människan i världen om den får se en 200 sidor lång utredning som mer eller mindre ser ut vad som på engelska brukar refereras till som ett framejobb. Eller så nöjer du dig med att konstatera att det hela är lite märkligt, men att så fort jag lämnar in min version av saken så kommer allt att lösa sig. Fallet kommer att avskrivas och böckerna återvända till min ägo, vilket jag givetvis hoppas. Eller för att säga det med den excentriske tigerälskaren slash tigermassmördaren Joe Exotic, mer känd som Tiger Kings odödliga ord, citat: I can give him a home, safe and warm, but the law wants to ban me. Can you tell me who's wrong? Nu är jag inte en tigermassmördare utan en tigerskapare, och Marie André är ingen Carol Baskins. Jag lider bara av ett tillstånd kallat principer. I detta fall principen om att fritt få driva jäck med symboler och idéer. För mig är den principen extra viktig eftersom jag försörjer mig på det. Ett förbud mot parodi skulle i så fall innebära att jag belades med yrkesförbud. Min tiger har verkshöjd och just nu är det staten som kränker min ideella och min ekonomiska rätt till mitt verk som jag ser det. Jag har i alla fall valt den kulle jag är beredd att dö på, och jag kan tänka mig få saker mer jag än att dö för rätten att få skämta fritt. Vi får hoppas att du och jag blir varse under resans gång, för fortsättning följer. Nu är det dags att introducera Lars Vilks. Lars Vilks är tveklöst en av de mest berömda svenska konstnärerna i vår tid, om inte den allra mest berömda. För tillfället är han den svenska statens fånge. Han kan välja att gå när som helst, men då upphör hans livvaktsskydd, vilket i Lars Vilks fall är att likställa med en dödsdom. Lars Vilks livvaktsskydd handlar dock om mer än Lars Vilks. Den princip som gör att vi som land väljer att lägga livvaktsskydd på Lars Vilks är yttrandefriheten. Kan vi inte försvara den principen är vi inte värdiga att kalla oss för en demokrati. Det som ska skyddas är alltså inte bara Lars Vilks liv utan även hans frihet. Lars har just invigt sitt senaste konstverk Aurora Borealis efter att vandaler bränt ner hans förra monument Wall. Det blir ett intressant samtal om Lars Vilks, hans konst och det svek den svenska offentligheten utsatt honom för. Njut. Ja, äntligen in front of all. Detsamma kan väl jag säga. Hjärtligt välkommen till dekonstruktiv kritik, Lars Vilks. Ja, jag tackar för det. Alltså.
Jag brukar ju alltid börja med en väldigt bred fråga. Och den är enkel men väldigt svår. Vem är du, Lars Vilks? Med dina egna ord. Ja, det är klart. Jag har ju levt väldigt länge, betydligt längre än vad du har gjort. Alltså, så att jag har ju samlat på mig. Och därför blir ju en beskrivning, det är väldigt långhandling. Alltså. Det gör ingenting, vi har tid. Vi har tid, ja. Jag tillhör, ska jag säga, arbetarklassen. Och växte upp i Höganäs. Min mor svenska och min far var flykting från Estland. Och där växte jag upp i detta bruksamhälle. Och så småningom så fick jag ju lite speciella intressen som var ovanliga för min omgivning. Och, vad var det för intressen? Ja, först var det astronomi. Astronomi och sen var det schack. Och det medför, mitt schackspel medför att jag inte fullt ut skötte mina studier, så jag kom inte in på gymnasiet. Utan jag fick börja arbeta istället på Höganäsbolaget. Och efter ett tag tänkte jag att jag kan inte vara kvar här, jag måste gå vidare. Så jag vände mig då till Herrgårds korrespondensinstitut. Och så läste jag in studentexamen där. Och då gick jag in med samma intresse för mina studier som jag gjort för schack och astronomi. Så det gick väldigt bra. Och sen fortsatte jag efter det i Lund. Och då vid den tiden så höll jag också på med mina övriga konstnärliga intresse. För jag hade blivit då fascinerad av litteraturen. Och jag tänkte att jag skulle bli författare först. Och så småningom så blev jag allt mer intresserad av bildkost. Och så började jag arbeta med måleri. Och jag började också läsa konstvetenskap i Lund. Och så fortsatte jag parallellt med de här sakerna. Studier i konstvetenskap och konstnärligt utövande. Och det utvecklades ju till rätt oanade höjder så småningom. Jag är ju ganska envis. Jag brukar fullfölja mina projekt även om det tar ganska lång tid. Alltså. Jag startade en studio i Lund 1968 tror jag var. Och avslutade dem då 1987. Då jag doktorerade i konstvetenskap. Så det blev gjort alltså. Och när det gällde konsten så hade jag en ganska lång startsträcka där ända tills jag 1980 fick jag en liten förflugen idé att bygga en drivbäskultur på ett naturreservat. Det blev ju Nimis och det blev ju ett väldigt stort projekt som ännu inte har kunnat avslutas. Det är ständigt pågående. Ja, jag är intresserad av konceptuell konst. Jag kom in på det på 70-talet. Alltså idékonst, man arbetar med idéer. Och där finns också då processer. Så att ett konstverk är en serie händelser. Och det utvecklas så att säga med händelser. Det förutsätter att det finns händelser. Men när det gäller Nimbus så visar det sig att det fanns väldigt mycket händelser. Eftersom icke minst då länsstyrelsen var ju väldigt intresserade av Nimbus. Och jag kommer att involveras i långdragna rättsprocesser. Och samtidigt aktiverades ju då både positiva besökare som strömmade ner och gjorde det till en turistattraktion. Och vandaler som ju då gick lös med yxor och sågar och eld. Ja, och sen hade jag också världens makter som brakade in då och då. Alltså. Så att jag hade många motståndare och det hände ständigt saker där. Det som är ett mirakel var liksom att det klarade sig. Alltså, mina odds var ju väldigt dåliga. Alltså. Jag hade ju byggt en rätt stor sak alltså, i ett naturreservat utan något som helst tillstånd. Alltså, det verkade ju liksom... Men det är väl en egen stat också? En egen stat, ja. Jo, det kommer jag... Alltså, det var alltså vid den tidpunkt då jag menade att jag hade nått så långt i processen mot länsstyrelsen att jag hade en permanent
ockupation. Man kunde inte rubba det här. Då hade jag ockuperat svensk mark. Och då kom jag på den här tanken. Nu finns det liksom en resonans här för att utropa en stat. Alltså vi har faktiskt ett territorium som de inte kan rå på. Och då utropas den här stat. Och den fungerar ju. Det är fortsatt ett stort dagligt bekymmer med alla som ska servas på den historien också. Alltså. Så det blir liksom ett sidospång. Det finns alltså 23 500 registrerade medborgare i denna stat. Ladonien. Så att, och vi har ju... Så. Ladonien, heter det så? Ja, Ladonien. Ja. Ladonien eller Ladonia som vi heter på engelska, för vi blev ju väldigt snabbt internationella. Så att, jo, det är nog lagt på. Vi har en regering och vi har en drottning och det finns en väldigt massa aktiviteter där. Så att, jo, det är många komplexa projekt alltså som går in i något annat. Och man måste komma ihåg att när du nu sitter och tittar in i kameran här alltså, så blir du obevekligt en skulptur också. Alltså det blir också en relationell gestalt. Alltså som, då har man ju nått långt. Jag har nått ända till Aron. Du har också blivit indragen i den här processen. Alltså. Ja, och, uppenbarligen. Men du har dragit in stora delar av världen i den här processen. Jag skulle bara vilja ställa en snabb fråga. För du invigde ju ett nytt konstverk bara häromdagen. För några dagar sedan. Ja. Vid namn Corona. Ja. Vill du berätta lite om det? Ja, det var ju på 1998 fick jag i uppdrag då av den här skulpturparken som ligger på en gammal industrihög i Kumla att bygga en skulptur. Efter jag hade gjort Nimis så blev jag identifierad som skulptör. Så jag har gjort ganska många sådana här byggskulpturer på olika håll. Och också där då i Kumla. Och den fick namnet Val. Och det är ett ord i det ladonska språket. Det ladonska språket har bara två ord. Val är det ena. Och det fick alltså det namnet. Och den stod ju där och jag kom också några år senare dit och restaurerade den. Och allting var frid och fröjd där ända tills i fjol. Då man plötsligt meddelade mig att någon hade satt eld på den. Så att hela skulpturen hade blivit ner. Och då var frågan vad vi skulle göra för någonting. Och ja, det var mycket dividerande med försäkringsbolag och annat. Men till slut fick jag då klartecken. Och jag har ju en gammal favoritidé. Som då härrör från, både från mitt intresse i astronomi. Det finns ju en konstellation som heter Corona Borealis. Som man kan se på norra hemisfären. Och också myten om Ariadne, Theseus, Kreta, Minotaurus. Alltså lite snabbt för lyssnarens skull så kan vi påminna den person som tittar eller lyssnar på det här att myten om Ariadne är alltså att hon gjorde någon sorts bot eller bättring, så hon tjänade som värdinna kan man säga i labyrinten på Kreta. Och dit var atenarna tvungna att skicka 7 eller 9 unga män och unga kvinnor vart 7:e eller 9:e år att bli offer åt Minotauren. Det var Ariadnes jobb att välkomna dem, men när Theseus kom så gav hon honom, eftersom hon inte kunde tänka med hjärnan utan tänkte med snippan istället, så förrådde hon hela sitt folk, överlämnade ett svärd och ett garnnystan till Theseus. Så att han kunde inte bara döda Minotauren utan även hitta ut ur labyrinten igen och åter till Ariadne. Men sen så tröttnade han väl på henne för att hon var lite tjatig, eller hur var det nu? Ja, ingen har riktigt kunnat bli överens om varför man då på sin flykt stannade till på Naxos. Och där lämnade han henne. Så hon vaknade då ensam så, från sin sömn. Och utbrast i stor förtvivlan. Är någonting som har fascinerat operakompositörer genom århundraden. Och många målare och diktare. Så det är ett väldigt stort tema där. Men så kommer ju den här vändningen med Dionysos som kommer med sitt bakantiska sällskap. Och han blir ju då förälskad i Ariadne. Och förmäler sig med henne, skänker henne en krona. Vilken han dock tämligen omedelbart slungar upp på himlavalvet. Det märkliga är att historien
tar på något sätt slut här. Alltså det finns liksom ingen riktigt säker fortsättning. Alltså. Och det är därför den här idén med corona kommer att kunna kombineras in i vår tid. Alltså den här corona borealis, Ariadnes krona, var ju då en vändning, en oväntad händelse. Så osannolik då, som ändrar hennes betingelser. Och samtidigt så var det inte enbart positivt. Och samma sak då, om man associerar till vår tids corona, i vår linjära tankegång, alltså, så hade ingen räknat på det här. Alltså. Men nu sitter vi här med detta. Ju. Ja. Det var liksom den stora konsekvensen, en vändning som man inte kunde förutsäga. Alltså. Det är liksom den associationskedjan som jag då arbetade med när jag tog fram den här idén om corona. Och när du säger att Dionysos förmäler sig med Ariadne, då menar du att han gifter sig med henne i ordets kötsliga bemärkelse? Ja, jo, de firar en triumf tillsammans. Ju. En triumf? Det är väldigt poetiskt sätt att uttrycka det på, Lars. Ja, jo, så brukar man. Det finns ju massa bilder som kallas för Ariadnes triumf. Alltså det är när hon då upphöjs av Bacchus till brud. Och hon förs fram i vagnen, assisterad av sin make då. Alltså. Ja, hon identifieras väl, Ariadne, med den romerska gudinnan Libra och den grekiska, vad hette den, Proseperos eller något sånt. Ja, du är duktig alltså. Och det är vinets, hon är vinets och frihetens gudinna, och hon gifter sig med vinets och frihetens gud. Ja. Jo, det är så att det är väldigt många versioner som tränger sig in i varandra, alltså när det gäller den här mytologin. Alltså. Och Ariadne har ju de trådarna att det knyter an till så väldigt många händelseförlopp. Och vad betyder den för dig? För den återkommer ju, du säger att det här är en favoritidé du har burit på länge, och det finns så mycket i den här myten som du själv säger. Ja. Jag menar, vad är det du vill att Ariadne ska göra? Ska hon leda oss ut ur labyrinten? Ska hennes krona lysa över oss? Ska historien ta slut nu, Lars? Ja. Alltså, som konstnär är man ju inte så intresserad av att fullständiggöra berättelsen, utan jag är mer nöjd med att låta betraktarna själv bearbeta, precis som jag också bearbetar sakerna. Så min fascination ligger i det här med att hon hamnar på Naxos och är plötsligt övergiven, och sedan kommer den här vändningen. Det är gudarna träder in i världen på något sätt där och förändrar situationen alltså. Och vad betyder detta för någonting? Ja, det kan man ju då själv spekulera i, hur man ska förstå denna sak och denna myt och vad den har att säga oss. Alltså, något slutgiltigt svar, jag är inte intresserad av det. Alltså, för att konstnärer som försöker ge en fullständig berättelse, de har på något sätt dödat sitt verk. Alltså, för då blir det färdigt. För det är så, och det är så, och det är så, och sen that's it. Liksom. Men det ska vara den här tråden att du skapar frågor, associationer och annat. Alltså. Och jag är själv också frågande inför den här historien. Alltså den är liksom inte avslutad. Den är inte hel då. Nej, för det är ju en del av ditt konstnärskap att du kommenterar ditt eget konstnärskap. Och det är ju därför jag ber dig kommentera ditt eget konstnärskap. Jag är inte säker på om det är svar, men det är ju dina svar jag är ute efter. Ja. Jo, men det är ju en tradition som finns i konsten att konstnären inte ska ge svar utan ställa frågor. Jo, jag vet. Men du är också som sagt konceptkonstnär, så du är inte bara konstnär, utan du är också, vad nu en konceptkonstnär är. Kan du förklara det? Ja, det är ju inte någon skillnad egentligen mellan konstnär och konceptkonstnär. Det är bara det att konceptkonstnär arbetar med idéer mer än att man koncentrerar sig på estetisk form. Så estetiken kan gå ut i idéer och processer. Man kan komponera med händelser, med tankegångar och annat. Den här formala estetiken som ju kännetecknar framförallt modernismen, alltså den är ju inte den primära för konceptkonsten. Men konceptkonstnärerna menar ju att all konst är ändå konceptuell. Alltså även om du kan använda formala inslag, så det är också ett koncept. Alltså. Det är bara ett specialfall av konceptkonsten. Ja, för du kom ju in, som du säger, och började plugga konst 68. Och det är ju ett lämpligt årtal. Och du ser ju modernismen då som, antar jag,
på något sätt en fiende. Du har benämnt den som den förhatliga modernismen på din blogg, vet jag. Är du postmodernist, Lars? Det är klart att jag var ju det. Ja. För jag arbetade som professor på konstakademierna. Jag var ju i Stockholm och i Bergen och i Oslo under den här tiden. Då man hade det här upprådet mot modernismen. Alltså. Och jag var ju väldigt intresserad av den konceptuella konsten som gick på den linjen där. Så då var man ju postmodernist. Därför att det fanns tankegångar och föreställningar som var intressanta och motarbeta, som var väldigt konventionella. Numera så är jag ju inte postmodernist på det sättet längre. Alltså, tvärtom så alltså, svar man modernismen. Alltså, den har ju liksom blivit så svag nu så att den behöver förstärkning. Och man kan ju säga det liksom att det angreppet som har riktats, den kritiken, alltså, den har liksom balanserat sakerna. Så att du har inte den form av ohejdad essentialistisk modernism, alltså, där man har tro på geniet och formens absoluta prioritet och allt detta. Så nu är det mycket mer modererad situation. Vi har fått lite material från alla håll. Och ja, vi har ju inte kanske någon riktigt spännande situation i konsten idag. Alltså, eftersom det finns ju ingen riktig frontlinje att gå efter som man hade på den tiden. Jag skulle säga att vi har en rätt spännande situation och man ser dig som en av de största företrädarna för postmodernismen. Nu när modernismen ligger liksom dödligt sårad på slagfältet och du lätt skulle kunna utdela ett dödande hugg, så väljer du istället att sträcka ut handen och försöka ta honom till triageområdet bortom frontlinjen. Ja, det beror på att det finns väldigt stora resurser i modernismen också. Alltså, det blir för lätt att kämpa ner en sån här sak. Alltså, det är klart att detta med att göra allt för mycket av det formala och expressionismen och tro på konstnärens inre styrka och uttrycka känslor och sånt där. Alltså det blir för bra. Men om man tar bort det där då, och behåller mer den formella sidan av saken då, alltså att det finns ett arbetssätt och det finns också en estetik. För estetiken försvinner liksom aldrig. Alltså det är klart att i konceptkonstens tidevarv så ville man ju göra så lite estetik som möjligt just för att markera sitt avstånd till den flödande expressiviteten och sånt där. Men idag behöver man inte göra de gesterna längre, utan man kan ju återigen bejaka en estetik. Jag förstår på något sätt att det där kommer inte ifrån. Alltså. Den visuella kraften är ju någonting. Alltså. Men den är inte riktigt det man trodde på förr. Att det skulle ha någon slags gudomlig kärna som härrörde från konstnärens inre. Möjligtvis inte, men menar du då att estetik fortfarande inte skulle... Alltså, det kan man väl hylla för att man inför skönheten kan känna sig fullständigt maktlös och underkastad. Och det är väl en form av möte med det gudomliga, även om man kan använda de orden i ett helt sekulärt sammanhang som vi gör här. Jo då, det är ju en kvalitetsuppfattning då och en upplevelse som då varierar från person till person. Alltså estetiken är helt konstant. Alltså det, många kan vara överens om en sak, men det blir aldrig helt och hållet. Va? Estetiken är formad sådan att det då är ett uttryck för smaket. Så varför världens största rondellhund? Ja, det var ju så att det var en man som ringde mig då och frågade om inte jag ville göra ett projekt i Trelleborg. Jag skulle arbeta med skolelever där som gick på olika yrkeslinjer. Och jag satt ju där i telefonen. Alltså, vad ska vi göra för någonting? Och det var ju mycket rondellhundar på den tiden. Så att, alltså, ska vi inte göra världens största rondellhund? Ja, det var ju liksom bara några sekunder där. Och, jo, det låter ju väldigt spännande. Så blev det då. Vi byggde ju den här rondellen. Det var ju en stege man kunde gå upp på. Det var sittplats och på ryggen och allt möjligt. Det blev ju ett rätt lyckat projekt då. Och de här var ju väldigt duktiga. Så jag är ju inte själv någon bra snickare. Alltså. Men där var ju snickarlinjer och allt möjligt. Alltså.
De kunde ju verkligen fixa till saker. Alltså, det blev väldigt fint. Var det här innan eller efter Mohammed som rondellhund? Det här var innan. Så hur kommer det sig att det blev Mohammed som rondellhund? Ja, jag hade väl ändå hakat in. Jag skulle tro alltså att den här saken kom till kännedom av dem som då ordnade utställningen i Tellerud, som alltså ligger uppe i Värmland. Det ligger alltså utanför Karlstad. De skulle ju ha en utställning, hunden i Karlstad. Och då tyckte man kanske att det här såg lite spännande ut. Det var en som hade arbetat med hundskulptur och lite sån där provocerande konstnär kunde vara spännande att ha med. Så att, jag fick en inbjudan. Och det var då jag kom på det här med att man kombinerade rondellhunden och då Mohammed. Det var ju väldigt mycket diskussioner i samband med de danska karikatyrerna. Så att det var ju två väldigt aktuella teman där. Däremot var det ju ingen som hade någonsin större också tänkt på att kombinera dem. Men i konsten kan man ju söka sådana övergångar. Men det är ju också traditionellt så, om jag minns mina Tintin-album rätt, så är det ju så att hund är ju en grav förlämpning i den arabiska delen av världen. Ja, jo, den är inte väl sedd där. Och det var, jag tänkte lite på det också. Nu är det klart att jag vet inte hur man ser på rondellhundar, om de också är orena. Alltså det återstår, jag har aldrig fått något klart svar på vad som gäller för rondellhundar. Alltså jag tror att är du en hardcore islamist, då är rondellhunden haram. Därför att det är ju en avbildning av något. Och de ska ju inte ha avbildningar av något, eftersom det är en sorts avgudadyrkan. Ja. Så hade det varit en rent geometrisk figur som du kallade Mohammed som rondellhund, det är först då det blir oklart hur de i så fall skulle reagera, eller vad tror du? Ja, vi kan ju säga det alltså att någon sofistikerad utredning var det ju aldrig fråga om. Nej. Man går på väldigt enkla mål där alltså. Men det fanns ju den tanken också att den här utställningen då i Tellerud var ju så väldigt gullig sak med hundar och veterinärer och paraplyer med hundmotiv och allt sånt där. Medan om man då tänker på deras släktingar i dessa länder där de inte är väl sedda, så hade de ju en hård tid där. Och att komma liksom in med en liten vink på det hållet var ju också, tyckte jag, passande för ändamålet. Alltså, allt är inte idyll när det gäller hund. I en global värld så är det lite problem där. Men det förändrade ju hela ditt liv, kan man säga. Ja, men det var inte väntat. Tellerud är en liten plats. Och vem bryr sig om en sån liten utställning? Jag tror ju att det här enbart var en liten lokal affär. Det skulle visa sig att det var inte det. Alltså. Men följer man vägen ut från Tellerud, alltså, så förstår man att det är väldigt många kurvor redan. Alltså. Och även om det då fick en direkt uppmärksamhet genom att man kom att ta bort dem då. Man hade ju hängt upp med utställningen när man då plockade ner dem efter en journalist hade tipsat om att det kanske var lite fara och färde med detta. Så blev det ju tidningsrubriken och det blev ju diskussioner. Men även så alltså så verkar det ju ändå ha begränsat. Det kom till demonstrationer också. Och man kan säga att man fick en spridning. Jag minns ju också att Irans president nåddes ju också av det här. Han gjorde ett uttalande då, men han var inte stridslysten alls, utan han sa ju då att det här är sionisternas verk. De vill ju förstöra Sveriges relationer med fredliga länder. Jag förstår. Och, allt detta var ju rätt så stort. Alltså, och jag såg liksom att det började koka lite grann och pyssa lite grann. Men det här skedde ju då. Det började i slutet av juli. Och när man kom in i september så hade på något sätt saken sjunkit ner. Alltså, och jag var ju guide för en stor utställning i Tyskland, i Kassel.
Och ja, då verkade det som att det hela var över. Och då kom vi fattar. Och den hade ju föregåtts tydligen av den avgörande publiceringen då i Nerikes Allehanda. För det verkade vara där som man hade skapat förbindelser till de här elementen i Irak då. Al-Qaida i Irak som utövade fattar det. Men som sagt, det är mycket tillfälligheter som spelar in i den här historien innan det kom igång. När fatvan kom, alltså på den tiden var ju en fatva en enormt stor nyhet. Den gick liksom världen över, i alla världsdelar rapporterade om det här. Så då blev man ju plötsligt väldigt uppmärksam. Och då fick man ju den här spridningen, då var det ostoppbart. Ja. Och du har också gjort en judesugga. Ja. Hur har reaktionerna varit på judesuggan? Ja, det var inte speciellt mycket. Det var ju så uppenbart där, att jag fick ju en sån ironisk anmärkning där, att jag hade vågat på muslimerna, men det skulle jag aldrig vågat på judarna. Skulle du kunna rita en judesugga? Och det gjorde du? Ja, så gjorde jag det. Mm. Men alltså det, man såg ju enast att det där var ju mer en parodi. Det är möjligt, men det hade ju Mohammed som rondellhund också kunnat uppfattas som. Men du har alltså inga radikala judiska organisationer som har utfärdat någon sorts kill order? Nej? Nej, jag talade med flera judar om dem. De tyckte att jag hade agerat väldigt bra på det. Så att det var ju den här historien också, den fullföljdes ju sen av, det var ju en muslim som då kastade fram där, alltså att du är där på Mohammed där, men tänk om du gjorde Jesus som elefant. Mm-hmm. Så jag gjorde ju Jesus som elefant. Ja, du har också angripit kristendomen då? Kan man ju säga. Och hur har kristna grupper över hela världen reagerat på Kristus som elefant? Detta oerhört kätterska verk. Ja, det har väl varit ett lågvattenmärke när det gäller provokation. Alltså. Menar du att katolska kyrkan inte utfärdat en bulla om exkommunikation emot dig? Nej, inte ens påven blev upprörd. Jag beklagar. Det är nästan omöjligt att beröra folk i vår del av världen fortfarande. Ja, det är så. Alltså, men det är det här med kontext. Alltså, att man ser liksom bara en bokstavlig sak i någonting, så går man på det. Och oavsett vilka förklaringar som finns, alltså, så bryr man sig inte om det. För man känner sig redan utsatt där. En symbol är kränkt. Alltså, och då så sänker man lansarna. Det har ju visat sig vara så. Det är lite intressant. För det du angriper för vissa är ju i så fall heliga ting. Ja. Och Ariadne tror jag på grekiska påstås betyda det mest heliga. Ja, intressant. Ja. Jag bara, omedveten sak där för min del. Alltså, men dragits i det. Alltså. Får jag fråga, när kom din far till Sverige? Ja, han kom precis i krigsslutet. 45 tror jag han kom. Från Estland? Ja. Och jag heter ju Vilks. Och det är ju lettiskt namn. Alltså. Så att jag är riktigt så blandblod. Alltså. Min farfar var lettländare. Jag förstår. Men min farmor var estniska. Och min far växte upp i Estland. Och sen gifte han sig då med en svensk. Men han var gift väldigt kort tid, alltså, så jag har inte växt upp med min far. Alltså, så mitt arv är bara biologiskt. Okej, jag förstår. Din mor flydde till Sverige. Nej, din far också, men vad hände? Min mor är svensk. Alltså, hon kom från brukssamhället. Alltså. Jag förstår. Men din far och du, ni hade inte kontakt i Sverige när du växte upp? Nej, alltså, jag var ju ett år när han då skildes från min mor. Han gifte om sig och bosatte sig i Stockholm, så jag träffade honom inte förrän jag var vuxen. Tror du det har påverkat dig? Ja, jag tänker mig. Alltså, det är lite grann det här med fader som bor hos oss. Det,
Jag hade ju tre kvinnor, alltså tre mödrar kan man säga. Min mor, min moster och min mormor alltså, som då tog hand om mig. Så jag blev väldigt mycket omsorgad. Alltså. Och sen hade jag en hel hord med morbröder som assisterade mig då. Liksom som något slags fadersgestalter. Och vad skulle de säga om din nuvarande situation, Lars? Skulle de vara stolta över dig? Ja, jag vet inte. De brukar liksom inte kritisera mig direkt. Det vet jag att de gör. Alltså de skulle inte riktigt förstå den. Alltså det är liksom inte, det fanns inte några sådana sidor i den tillvaron. Det var en ganska enkel värld man levde. Alltså man arbetade på Höganäsbolaget och ja, man skötte sig. Hel och ren och ärlig och rak. Och så jag var lite udda på något sätt. Alltså, det är en enda lite avvikande gestalten i hela släkten där. Men du hittade din grej kan man säga. Ja. Men alltså jag blev alltid liksom välmottagen. Alltså, jag var ju ändå lille framfåse som hade växt upp där. Så att visst, det var ju aldrig några hårda ord eller så. Det var ju en del av familjen. Men det tog ju också lite tid liksom, innan jag började göra min egen operation och började utträda på ett sätt som var väldigt ovanligt och oväntat. När jag satt igång med experimentell konst. Och när kom du i kontakt med sionisterna? Jag skojar, du blev ju anklagad för att det var de som låg bakom rondellhunden. Och då tänkte jag, var det de som låg bakom judesuggan och elefant Kristus också? Ja, alltså, jag var ju väldigt lite insatt egentligen i hela det här vi ska säga, muslimska problematiken och islamofobi och sionismen och annat. Alltså det blev egentligen en inläsning i samband med att mitt projekt utvecklades. Så fick jag kontakt med alla de här konspirationsteorierna som finns och allt detta. I mitt projekt så har jag liksom ofta försökt att parera olika saker. Alltså där med suggarna så skulle jag inte göra på egen hand, utan det var ju den här provokationen jag fick. Vågar du rita en sådan? Ja, det är klart att jag vågar rita en sådan. Här har du. Så, är du nöjd nu? Liksom? Mm. Och ja. Och det är klart att det är svårt att se några djupa avsikter. Men är du rädd? Ja, alltså när den här rondellhunden kom i rullning, alltså, då kom ju också e-post, hot och telefonsamtal och sånt där. Och jag var inte alls van vid det. Så alltså, jag är ju svårt att värdera hur farligt det var. Alltså folk som skulle ta livet av mig. Ja. Jo, men du har ju utsatts för flera attacker. Ja, jo. Men alltså i den första delen 2007 alltså, så var det liksom inga... Vad var det som hände då? Det var ju då jag fick fatwa. Och vilket då gjorde att polisen Säpo hörde av sig då. Och de sa att det var en väldigt farlig situation och sådär. Men det fanns ju inga tillbud. Utan det var ju hot som fanns. Och det är klart att det var ju inte lätt för mig att bedöma vad det betydde. Så det höll på ett tag där. De tyckte ju inte jag skulle bo hemma, jag skulle gå under jorden och sådär. Men jag bodde ju hemma då. Och i början alltså så bodde jag hos några bekanta då. Men så småningom så struttade jag ner och sen lugnade sakerna ner sig. Så att när det hade gått ett års tid alltså, så verkade det som att hela saken var över. Alltså, det var en historisk händelse som jag kunde begravas liksom i den tiden. Och inte skulle aktiveras igen. Alltså. Så det var ju först 2010 som det väcktes till liv igen, helt överraskat. Vilket lär oss det alltså, att man kan aldrig vara säker. Och vad var det som hände 2010 då? Ja, det var ju när man upptäckte Jihad Jane. Det var ju en radikaliserad blondin från USA då, som hade varit på Irland och
ingått i en cell där, och hon hade fått uppgiften att ta livet av mig. Och det där hade ju den irländska polisen spaning på, va? Så de kunde avslöja saker där. Men när den kom fram så väckte det en väldigt stor sensation. Inte minst för att man då plötsligt fick en ny visuell framtoning av jihadisten. Det kan vara en blondin. Alltså. Ja, eller en fake blondin då. En amerikansk blondin. Alltså. Ja. Ja. Så skulle det kunna vara. Alltså. Och då blev det ju en världsnyhet igen. Alltså. Och sen i anslutning till den händelsen så skulle jag också då ha håller en föreläsning på universitetet i Uppsala om just mitt projekt om modellhunden. För att man hade en serie om samtidskonstnärer. Och jag sa då att jag vill gärna ha en inledande föreläsning om provokationen i konsten och vad den har betytt för utvecklingen. Och då visade jag bland annat en film om profeten och gaykulturen. Som en iransk konstnärinna hade gjort i Holland. Och när den spelades upp alltså, så blev det upplopp i salen där. Alltså, den hette Allahu Gaybar. Alldeles riktigt. Du kan din konsthistoria. Ja. Det är ju en väldigt provokativ film. Så vad hände då under när du visade den? Det blev tumult och folk kastade sig mot dig. Ja, det var ju så att det fanns en livvakter som kom emellan då. Och man drog mig ut och runt om. Men sen fortsatte ju striderna där inne. Och folk skrek och annat och så. Blåste man ju av hela föreläsningen. Sen när jag då åkte hem. Och kom så småningom hem. Så råkade det vara så att jag var borta hos en bekant en natt då, och det var precis när jag kommit hem. Och då var det ju två yngre män alltså, som då försökte sätta eld på mitt hus. Och som också var knivbeväpnade. De hade tänkt på alla eventualiteter där. För de trodde jag var hemma för jag hade en bil parkerad utanför. Men de var ju inte särskilt smarta när det gällde att sätta eld, alltså, utan de råkade ju sätta eld på sig själv. Och en av dem blev ju rätt ordentligt brännskadad. Så därför ganska lätt upptäckt av polisen. Så det var en händelsekedja där alltså, som då skapade väldigt mycket uppmärksamhet. Då. Och jag var ju då en väldigt omtvistad person. Alltså, det var ju mycket här liksom, att han får skylla sig själv. Man ska inte ge sig på en svag grupp och så är det när man kränker. Den här rondellen på 2007, jag hade inte gjort någonting nytt. Liksom, utan det var samma sak som då framfördes som att det var färsk. Men nybörjarpyromaner som sätter eld på sig själva är ju uppenbarligen en svag grupp. Därför att mentalt svaga måste de ju vara i alla fall. Ja, eller grovt okunniga. Alltså det, i materiallära hade de inte förstått det att etanitplattor brinner inte. De hade gjort flera starka försök där och sätta eld. Men det var ju brännskador då. Det hade blivit svart liksom, man hade gett på bensin. Och försökt på flera ställen, så ville inte ta sig. Men de hade inte förstått det att etanit är inte bra som bränsle. Alltså. Så det är materiallära som saknades där. Utbildning, kunskap. Men reaktionerna redan från att du gjorde rondellhunden från svenskt media- och kulturliv, hur skulle du beskriva dem? Ja, jag förstod att jag kom ju liksom in i en väldigt infekterad situation som jag inte alls egentligen kände till. För mig var det, jag var ganska naiv då, alltså konsten brukar ju alltid göra upp med religioner alltså, och det har det alltid varit. Det är inte någonting att ge sig på religion. Alltså det är ju gammalt förstoffat material. Alltså varför skulle man vara bakom det? Va? Jag har ju på sitt sätt visst en äkta modernist där. Men så upptäckte jag då att här fanns komplikationer. Då. Och det var ju det här med svag grupp, främlingsfientlighet och så vidare. Respekt, mångkultur och hela den här historien.
Och jag fick ju väldigt snabbt börja läsa in mig och förstå hur det såg ut. För det var ju liksom ett strategiskt spel, alltså med många olika spelare. Och där man värderade då somliga var extrema och andra var mindre extrema och så vidare. Det fanns en åsiktskorridor och det hela var väldigt känsligt alltså. Och här skulle man liksom navigera i det här havet. Hur skulle du säga att det gick? Ja, jag tyckte det gick rätt bra alltså, med tanke på att jag sålde mig ju inte någon. Utan jag lät ju mig då föras med i olika saker. Jag uppträdde på olika platser, blev inbjuden och lärde känna en väldigt massa människor. Men jag har liksom aldrig gått in i någonting. Utan jag har liksom hela tiden mer sett saker och ting på en distans. Alltså. Här är mycket åsikter, Alltså det finns ju del saker som jag direkt försvarar. Alltså yttrandefriheten är grundläggande. Alltså det kan ju inte komma ifrån. Det kan ju inte bara se den som en schablonåsikt. Utan det är ju en förutsättning för en konstnärlig verksamhet. Alltså det är klart att det har jag liksom alltid stått upp för det. Att det måste vi beakta. Annars är det slut med konsten. Men i övrigt alltså så söker jag ju gärna moderera. Alltså vad är rimligt? Vad står vi någonstans? Alltså vad handlar det här egentligen om? Alltså? Men hur bedömer du det? Jag menar, om du i grunden är postmodernist, så du har ett relativt förhållningssätt, och jag märker när du beskriver liksom mediasituationen, så du lägger ingen värdering i hur reaktionerna var. Liksom. De var ju relativt kompakt emot dig. Mm. Ja, det var det ju. Alltså, man kan ju säga att opinionsläget var på det sättet. Och jag tycker det är intressant liksom, att få mot sig. En konstnär arbetar ju under den förutsättningen att man alltså vill göra ett överskridande, och då får du möta ett motstånd. Alltså, det är provokationens anatomi. Då. Ja. Och därför ska det vara övervägande motstånd. Alltså. Men samtidigt, om det är för mycket motstånd, då blir det liksom inte något utrymme. Så man måste liksom luckra upp det där, va? För att man får ju försöka liksom finna en modererad sak så att man kan hantera det där. Men det intressantaste är ju liksom ändå motståndet. Alltså. Och sen är det klart att jag har analyserat mycket vad går detta motstånd ut på. Vad handlar det om? Alltså, vad finns ett rättesnöre som vi kan tycka är rimligt nog? Vad ska vi ha för normer? Alltså, även om man har liksom en postmoderna metoder, alltså, så finns det ju saker som är svåra att komma ifrån. Alltså postmodernismen har ju också ett ursprung. Alltså, vad är det som gör det möjligt? Ja, absolut. Nej, alltså, det mesta kan ses som en reaktion mot någonting annat. Vanligtvis ja. Det som kom precis innan. Om man vill. Men det behöver man inte vara postmodern för att tycka. Det räcker med att man är lite hegeliansk. Sådär. Men jag beskriver i alla fall motståndet som kompakt. Och när du säger luckra upp, hur tycker du att det fanns tillräckligt utrymme för det du gjorde där och då? För jag menar, som sagt, alltså Mohammed-karikatyren eller Rondell-Mohammed, eller hur man nu vill se på det, den har ju fått enormt mycket negativt motstånd, kan man säga. Judesuggan, knappt någon uppmärksamhet alls. Elefant Kristus, nobody cares at all. Nej, det är sant. Nej då, det var så. Alltså i början då, och jag menar, vi får komma ihåg 2010, så blev jag ändå inbjuden att presentera mitt projekt på universitetet i Uppsala genom konstvetenskapen då. Mm. Så det måste ju ses liksom som att man tyckte det hade ett värde. Och det var väl också så i konstvärlden, så var det många som kände väl till mig. De förstod ju liksom att han är inte en sån som han pekas ut att vara. För jag blev betalt att jag blev utpekad som en fruktansvärd islamofob, alltså extrem och sådär. Men det var ju väldigt många som kände till att det kunde inte vara så. Utan jag hade ju mina ståndpunkter som var rimliga. Så att visst, världen var ju ändå uppdelad, och även om många
skrek med ropade med hoppen då, va? Så fanns det ju ändå röster som försvarade mig. Va? Man försvarade också yttrandefrihet och annat. Det var ju det som stod upp för det. Alltså, man kunde ju med viss möda vid den tiden fortfarande inte ha en liberal ståndpunkt. Nej, det är alltså, ja okej, ja, numera börjar bli lite knapert. Men det är knappt nu. Men det här var ju inte de enda attentaten. Du har ju blivit attackerad på fler föreläsningar och sen skotten i Köpenhamn som Niklas Orrenius har skrivit en hel bok om. Ja. Det var väl ett attentat riktat mot dig? Ja, det var det. Och som sagt, det är ju det att det kan ju vara lugnt väldigt länge. Så lugnt att man tror liksom att ja, nu så. Ingen som orkar längre. Ingen bryr sig då. Och så plötsligt då. Och Köpenhamnsattentatet blev ju klart inspirerat av Charlie Hebdo-attentatet som ägde rum något tidigare då i Paris. Varför tror du att det är klart inspirerat? Vad är det som förknippar de två händelserna? Ja, det är samma struktur. Man slår till alltså då, mot någon hädare och sedan mot det judiska. Ja, jag tänkte, det är faktiskt en fråga jag har skrivit ner här i mitt anteckningsblock till dig. Om du har sett mönstret. Och det är ju rätt tydligt mönster, eller hur? Först ett konstnärligt hädiskt mål som dessutom kommer ge mycket rubriker. För så är det ju när man ger sig på berömda satirtecknare. Vilket både du och Charlie Hebdo vid det här laget är. Och sen, ni är i princip avledning för ett mål sen mot judiska mål. För det följer direkt på. Ja. Men hade de attackerat judiska mål direkt, tror du hade fått samma effekt? Ja. Det är svårt att svara på. Det dramaturgin blir lite mer avancerad när du angriper just tecknare eller någonting annat. För det andra kan uppfattas som att ja, det är någon intern historia där det finns liksom en gammal fiendskap mellan dem. Alltså vi förstår inte riktigt det där. När det gäller judarna och araberna menar du? Ja, ja. Mm. Kan tänkas att man inte får samma dramatikeffekt då, medialt heller. Men att ge sig på satirtecknare, det är att ge sig på yttrandefriheten, vilket är västs främsta signum, kan man säga. Ja, det är sant. Det är riktigt. Jo, det kommer alltid upp igen. Och det blir alltid samma diskussion också. Liksom, att, onödigt. Alltså. Det är onödigt att skapa sådana situationer som leder till det här. Va? Det är det som alltid dyker upp i samband med sånt här. Är det då? Ja, om det är det. Ja, jag tycker inte det alltså, men det är rätt många som tycker det. För det är så att om man inte använder sig av yttrandefriheten så är det liksom ingen poäng med det. Om man säger vi skulle kunna använda den, men vi gör det inte för vi tycker det är onödigt. Och det är den situationen vi befinner oss i nu. Alltså, vi påstår oss ha yttrandefrihet i väst, men vissa saker är så tabu att de inte får sägas. Har man då verkligen yttrandefrihet, undrar jag? Mm. Drömläge för konst, kan man säga. Och lite problem för samhället. För det brukar ju sägas, det var ju en sak som kom med postmodernismen, all gates are open, allting är tillåtet, man kan vara som helst. Och det var ju alltså en av de grunderna som fanns då i den här rondellhushistorien också. Att allting kan göras, inget problem, vad som helst, släng ut vad som helst och kinslång då. Och vi blev ju snabbt varse att den där idén stämde ju inte. Och den stämmer ju mindre nu än någonsin. Jag kan säga att konsten har ju också blivit anpassad till politisk korrekthet. Förr var den ju uppe mot den konventionella makten. Alltså. Nu är den ju lierad med maktens ideologi och driver samma linje mot alla avvikare. Då. Ja. Det har börjat bli skrämmande uppenbart de senaste månaderna här, om inte annat.
Men du är ju på något sätt en föregångare i den här typen av situationer. Så jag tänkte att nu är det äntligen dags för ett samtal. Eller hur, Lars Vilks? Jo, vi har ju väntat länge på detta och nu är vi här. Ja. Och nu lever du som en fånge i princip? Ja, det har blivit så. När jag fick livvaktsskydd då 2010 var det. Det var ju Stockholmsbombaren då som hade skickat en adress till mig också. Då beslöt man att jag skulle få livvaktsskydd. Och det var faktiskt en väldigt fungerande verksamhet. Och det fungerade bra under väldigt många år. Och det gjorde jag alltså ända fram till slutet av 2018. Alltså när en ny socialdemokratisk regering kom på plats? Jag vet inte om det hänger samman med det. Men det var nej, jag säger inte att det hänger samman. Jag säger bara att det kom en ny socialdemokratisk regering på plats och ditt livvaktsskydd förändrades som av en ren slump. Ja, två parallella händelser. Med eller utan förbindelse. Exakt. Ja, nej, men det var väl då att man ville göra det hela lite mer kostnadseffektivt. Minska problematiken, förenkla saker och ting. Och så hade man funnit en bra plats att sätta mig. Och jag sitter ju där nu. Där jag sitter nu sitter jag och det är det man har. Och något annat, om jag skulle vilja flytta så är det i princip ogörligt. Alltså man har ju skapat ett sådant system att jag inte kan flytta egentligen. Därför att de kommer inte att ge mig något annat. Däremot så kan jag själv säkra något annat. Och så ska de titta på det om det är möjligt att säkra. Ja, och hur går det då? Ja, det går inte. Alltså, för det första, då ska jag söka någonting. Alltså. Hur ska jag presentera mig då? Vilket bostadsområde vill ha dig som granne? Ja, visst. Och när jag kommer in, hej, jag heter Lars Frick, jag bor här. Jag ser att ni har lediga lägenheter. Alltså. Kan vi vara lite diskreta och titta på detta? Mm. Ja, så att de har ju det cementerat för det. Och eftersom jag då inte kan besöka min kärsta heller, så vi har ändå varit tillsammans i över 30 år, så har jag skapat en socialt svår situation. Och de har ju detta hela tiden att jag har säkerhetsskäl så kan vi inte göra det. Och så har jag flyttats långt ifrån henne också då, så att det är mycket resor. Ska vi träffas så får vi ses utomhus någonstans och hoppas på bra väg. Och det där har vi försökt att klaga på och sagt att det måste man kunna lösa. Vi kan se att bara i Danmark till exempel, där jag har ju träffat flera stycken där bland flera minuter. Som de tycker är väldigt besynnerligt sätt att hantera skyddspersoner i Sverige. Det är ju extremt besynnerligt eftersom alltså livvaktsskyddet ska ju garantera din frihet, inte din fångenskap. Nej. Så i princip så utsätts du ju nu för motsatsen av syftet med att ha livvaktsskydd åt en konstnär. Ja, det är tyvärr summa summarum om det. Man har hamnat där. Och eftersom jag då inte är nöjd med det här så har ju relationerna också försämrats då. Och de möter inte det med någon förståelse utan de stramar ju bara åt ännu mer. Och jag kan ju inte heller ge mig av. Alltså, om jag nu ska säga att, låt oss säga att du befann dig inte så långt på sätt, jag kommer över. Mm. Så kan jag ju inte slinka ut alltså. Utan det är ju bevakat då, liksom, både från det ena och andra hållet. Alltså, så jag kan inte slinka ut. Och jag säger att ja, nu kommer jag att gå ut och vad ni säger så kan jag gå hälsa på. Och om inte de skulle godkänna det va, så kommer man då bara säga att då får du lämna allting. Alltså, skriva på ett papper och checka ut. Okej, okay, så om de inte släpper ut, så vad är exakt skillnaden mellan det här och ett fängelse? Ja, de har lite bättre villkor i fängelset. Alltså. För du får träffa, de får åka på begravningar och träffa sina flickvänner. Ja, de får göra det. De har lite bättre villkor.
Så det har blivit så. Och det står som bjärt kontrast till det var tidigare. Tidigare hittade man liksom alltid lösningar. Men nu är man ute på en ska. Och det är liksom där, man resonerar liksom inte, utan det är så förblivit. Så har vi bestämt. Så det är, man kör en linje där. Och det enda jag kan säga då att, ja, då får man ta sig an det. Alltså, jag låter mig inte gå under någonting. Jag ser liksom att, ja, hur arbetar vi med det här? Jag tänker ibland liksom på Nimis i begynnelseskedet. När allt verkade omöjligt. Alltså, hur kan man få rätt sida på det? Tänker jag så att vi ska nog ordna det här också på ett eller annat sätt. Alltså. Allting blir ju en del av processen. Ja, det blir det. Så får man ju tänka. Det är att tänka konstruktivt. Byråkratin och myndigheterna, det påminner, alltså de påminner om länsstyrelsen som har liksom samma sak där. Och de tänker sig att vi bestämmer världen helt och hållet utan inblandning av någon annan. Även om han uttalar med Aron så kommer det bryr sig inte om. Alltså. Även om det här kommer ut, det bryr sig inte om, det är vi som bestämmer. Så resonerar länsstyrelsen angående Nimis. Alltså, och det visar sig att det var inte riktigt på det sättet. Det är ju ändå så att all opinionsbildning, och speciellt idag, alltså, har en väldig effekt. Alltså. Så att, det är det man får motarbeta dem med. Alltså. Man får liksom lägga fram sin sak och säga att det är inte rimligt att man har det så här. Och vill inte se det så måste vi skapa en opinion för att alltså, man får se liksom att ni ska inte bete er på det sättet. Så gör man det, inte mänskligt att göra så. Man kan säga att det är också en väldigt lång process som börjar med att konceptkonstnären Lars Vilks stöter på myndigheterna från Nimis framåt. Och sen så doktorerar du när staten tar över ansvaret för dig. Och nu, det är ju staten mot Lars Vilks på något sätt. Jo, det kan man säga. Visst, det gör alltså myndigheten är ju dess utlöpare. Och dina villkor blir sämre och sämre? Ja, sämre och sämre. Alltså man har ju ordnat en rutin. Alltså man kan inte säga att den blir sämre, alltså, men den är inte så upplyftande. Förlåt, du får mer och mer material att jobba med. Ja, exakt. Jo, just det. Mm. Det är så att lite senare då, idag alltså, så har jag ju då beställt en liten tur. Så jag ska ju göra några ärende. Jag ska köpa några spik idag. Och så får jag gå en liten tur också. Så jag får lite luft. Det får man göra. Så att det förnekas ju mig inte. Alltså, jag kan ju säga att man ska göra det och det. Så får jag ju göra saker och ting. Alltså, det är vissa saker som att promenera och motionera och annat, alltså, det gör man. Men det är ju då problemet med sociala umgänget, alltså, och var man kan träffa sina nära anhöriga och hur det ska gå till. Alltså, det har man ju skrivit av. Alltså. Ja, och jag återkommer till att problemet är ju att de ska garantera din frihet, inte din fångenskap. Det är hela poängen med att de ska bevaka dig. Så att du ska kunna leva så nära en fri människa som det går. Vilket är hart när omöjligt. Men i det här fallet har vi ens kontroll över vårt eget territorium. Ja. Jo, så tycker man ju att det skulle vara. Så har det ju varit också tidigare. Så jag vet inte, det är någon form av effektivisering och besparingshistoria man har kommit. Och man har ju lagt till saker och ting om. Tidigare sa man sådär alltså att vi har ju rekommendationer, du gör som du vill, alltså vi kommer med våra rekommendationer. Alltså, det visar sig nu att nej, alltså, om jag gör som jag vill alltså, så kommer man ett papper då, alltså, skriver på det där, då får jag bara lämna allting om. Och, då är man ju en fånge eller dödsdömd. Ja, just det, alltså, så plötsligt kommer ett besked då att ja, om du ska göra någonting efter klockan 6 imorgon så måste det meddelas dagen innan. De gör det bara svårt eller omöjligt att leva helt enkelt. Ja, det är väldigt, väldigt besvärligt alltså med de här reglerna. Man kommer lagt till liksom regel efter regel. Alltså. Och jag
hjälpte ju då till i lite trädgårdsarbete under den här väldigt torra sommaren. Och det blev man väldigt irriterad av att jag åkte dit och gjorde det. Man sa att det är inte ditt intresse. Alltså, en märklig värdering med och där. Alltså. Nej, det här är inte mitt intresse. Ja, men jag tycker ju det. Ja, men det är det inte då. Det är vi som bestämmer då vad du har för. Ja, så. Så att visst, det är så besvärligheterna som har då accelererat nu. Och det är ju därför jag har ju haft en väldigt lång intern historia som myndigheterna då har dragit ut på. Och jag har ju inte velat offentliggöra den, för att jag har ju ändå tänkt så att vi ska ju se om vi kan diskutera oss fram till en lösning utan att blanda in fler. Men de har ju varit helt ovilliga till det. Så att man kom till den punkt alltså att de inte ville, det fanns inte mer att göra där. Och då fick man offentliggöra det för att liksom säga, vad tycker ni om det här? Alltså, ska det vara så här? Kommer du då gestalta det som en skulptur, eller kan jag faktiskt få läsa en bok? Nu har jag faktiskt läst en bok av dig, den heter Arx, är skriven i sten och har ett ISBN-nummer. Så det är inte som att du inte är författare också. Det är bara en väldigt skulptural bok, I guess. Ja, alltså jag har ju ett problem till. Alltså det är ju att det är ju inte möjligt för mig att jag har en utställning. Jag skulle kunna göra fantastiskt bra utställningar på de här temana med material. Alltså så. Och här har vi exempel det jag håller på med den här målningen. Det är alltså... Ja, jättefint. Det är alltså det är komposition med livvakter. Oj, oj, oj. Ja. Och det här är så då komposition utan livvakter. Här står de alltså bakom mig. Jag förstår. Alltså jag har haft mina kommunalställen och sånt där. Men alltså nu har jag hamnat i en annan del av världen. Och då får jag finna några ställen jag kan gå på då. Och så har jag då sällskap och allting. Jag tycker faktiskt att du har sagt vid flera tillfällen att hantverk egentligen inte är din grej, och att det har att göra med varför du har valt att kalla dig konceptkonstnär. Men när jag ser dina målningar, speciellt dina senare målningar, så tycker jag att det är ju en fantastisk teknik du har. Jo, plötsligt är det läge för det. Jag menar, det här balansen har förskjutits nu, va? Så att detta blev väldigt radikalt. Det upptäckte man då att de här nyklassiska målarna blev ju utsatta för en väldigt hård behandling och kallades för nazister och allt möjligt. Alltså, trots att de egentligen bara är intresserade av att arbeta på gammalt sätt. Och de blev också sedda som en fara. Modernismen var en fara mot det postmoderna. Men även de här, som är en väldigt liten grupp. Alltså, som nyklassicisterna eller neoklassicisterna? Ja, just det. Men de såg sig plötsligt som en fara då, som utmanade dagens konst. Alltså. Och jag hakade liksom på det där. Jag blev inte identifierad som en av dem, alltså, även om jag kan få lite beröm av dem för dem. Men alltså, vi är ju artskilda, så alltså, jag är ju en annan sorts konstnär egentligen, för mina saker är ju fortfarande konceptuella. Ju. Även dessa? Alltså de här, ja, alltså ställer man ut de här så har du ett koncept alltså, där du får en visualitet alltså då, på ett visst sätt som på då gjorde gammal teknik. Ja. Men som kontrasterar då mot det är liksom lite allt för konventionella sättet att arbeta med videoåtergivning och fotoåtergivningar. Det är den vanliga metoden då. Men ligger det inte i konceptkonstnärskapet också att man tror att konstvärlden väldigt mycket består av dess institutioner och att väldigt lite kommer utifrån som inte är en del av institutionerna? Ja, man får komma ihåg att det är väldigt svårt att slå sig in. Alltså, för att institutionerna är ju konsten. Det är de som definierar det. De definierar vad som är agenda och så vidare. När det kommer med något annat alltså, så är det svårt att vi hör. Alltså. Så att, men å andra sidan så måste det vara på det sättet. Det måste ju komma utifrån bara, och så måste det på något sätt skapa ett utrymme och dra med sig några intressenter som gör liksom, att man kan låta det växa upp
och bli någon form av utmanare eller komplement till de rådande trenderna. Så vad händer nu härnäst för din del? Blir det ett konstverk som handlar om din fångenskap eller? Ja, som sagt, alltså jag hoppas ju att jag ska kunna finna något som gör en utställning, alltså, så att man kan göra mer konkret. För att jag kan göra en sak som jag kan visa upp framför dig här eller lägga ut på nätet. Alltså, men det blir ju inte samma sak, alltså, som man får den substansen där. Men jag fortsätter att arbeta, så jag har ju hela tiden material. Jag bara väntar liksom på att få möjligheten att gå vidare, för att allt detta förvandlas ju till olika former av konst. Och jag ser ju att möjligheterna yppas ju hela tiden. Det finns ju händelser som är värda att bearbeta. Absolut, men idag är du ju inte heller ensam bland konstnärer, precis som jag inte är ensam bland ståuppare med att inte vara ute och uppträda. Jag menar, corona, som du just har gjort ett konstverk om, har ju faktiskt ställt allt på sitt huvud. Så nu är du ju inte bara nekad på grund av att du är Lars Vilks. Nu är du också nekad på att ingen får ha utställningar med fler än 50 personer. Ja, ja, jag visste, det är ju därför jag har blivit lite karantänexpert då. För att jag är van vid det där. Hur man hanterar detta. Så att det blev ju allmängiltigt då. Alltså jag brukar försöka vända på saker och säga att allting är en fördel. Hur ser man det fördelaktiga saker och ting? Och en konstnär som inte kan ställa ut, då brukar jag tänka så här att ja, men det är ju intressant om en konstnär som inte kan ställa ut. Eftersom det vanligaste som finns är att konstnär ställer ut. Ja. Så har du då en, alltså det är väldigt få konstnärer som inte kan ställa ut på grund av att man inte vågar. Så är det ju klart en spänning i det där. Så att, alltså det finns alltid någonting att vinna. Men jag menar, förr eller senare så kommer ju corona att kunna utställningarna har ju börjat öppna igen. Alltså, så att det finns ju nu utrymme. Och så att det är bara att fortsätta arbeta med det. För att, jag tror alltså att hela processen som finns här har ju så många ingångar. Alltså, det går liksom inte att göra en helhet av detta ändå. Det är ett enormt arbete. Mm. Så att, man får ju ta upp någonting, alltså, och det är klart att livvagnssituationen är ju en sån explosiv historia. Alltså, det finns ett dramatiskt närviden också. Så det är sånt man kan arbeta med. Ja, jag vet. Jag hade egentligen planerat att påbörja en podcastföljetong nu som hette Funged och handlar om svamp. Men det ser ut som att jag kommer få göra en rättegångspodd istället här framöver. Så det kommer bli processen av Aron Flam. Ja, och jag talade med din gudvän Johan för några timmar sedan. Och jag följer ju ditt processförfarande, för det har ju också aktivt konstnärs. Och jag talade då om Leif Eriksson kontra Max Walter Svanberg. Och det är någonting, känner du till det? Nej. Får gärna berätta. Ja, det utspelades 1977-79 och handlar alltså om ett copyright-mål mellan konstnären Leif Eriksson som är bekant till mig, som jag arbetar med under många tillfällen. Han dog i fjol. Beklagar. Och han hade ju då ett ärende mot Max Walter Svanberg, den ett kände svenska konstnären som arbetade med, kan man säga, erotisk surrealism. Han blev ett stort namn, alltså. Men han fifflade med sin grafik. Alltså. Han tog reproduktioner, fixade till lite grann med det där och sen numrerade han och så körde han ut dem där. Och då tog Eriksson en av hans bilder och ställde ut den med texten Max Walters frågetecken. Och då fick han ju omedelbart en copyright historia på sig och han fälldes i tingsrätten. Kronofogden kom och brutalt beslagtog hela hans konstsamling, som var ganska annorlunda, stor och värdefull sådan. Sopade rent den. Sen gick saken vidare till hovrätten där han då vann. Och sen gick det upp i högstadomstolen där han återigen vann. Och där kom man liksom in på, alltså, att det är visserligen använder han samma bildelement, men han har ju då ändå, detta är ett nytt sammanhang. Här finns förändringar,
det har styrts om till något annat. Han har också gjort vissa trycktekniska roteringar då, som gör att man kan se viss skillnad. Så att det gjorde ju att han fick ju rätt. Och det skapades också ett viktigt prejudikat. Alltså, jag tycker det ligger väldigt nära den sak som du sitter i. Alltså, så vi ska nog titta lite grann på det prejudikatet också, hur man har hanterat det. Det ska vi absolut göra. Ja. Tack för tipset, Lars. Ja. Och också, det går ändå upp till, om det går ändå upp till högsta domstolen, så innebär det att du fick rätt igen. Projekt är långsiktiga. Man måste härda ut helt enkelt. Ja, livet blir ju intressant här med striden. Det blir ju det. Ja, nej, det förnekar jag inte. Nej, det är det som är spänningen. Alltså. Och, även om man tycker att det är obekvämt, alltså, så när det är över så saknar man det. Jo, det märkliga är det alltså, då var det stridens tid liksom. Ja, min psykoanalytiker brukar påminna mig när jag ligger och blir allt för gnällig, så brukar han säga, men strid är den luft du andas. Ja, det är sant. Mycket bra. Så. Jag vill tacka dig så jättemycket för att du kom till dekonstruktiv kritik, Lars. Jag hoppas att du vill vara med fler gånger. Ja, ja, alltså du kommer med en sak till alltså, som är då egoistisk. Alltså, och det är att jag tycker det är väldigt trevligt att du kommer hit och talar med mig. Alltså, för att mitt sociala umgänge är inte så stort. Alltså. Så därför får jag väldigt stort utbyte av att liksom, träffa någon och prata med någon. Det är ju saker och ting som alltid är komplicerat för mig när jag träffar någon. Alltså. Så det är ju väldigt stimulerande för mig liksom, att inte bara sitta här och titta på utan, alltså, utan också kunna samtala med människor. Så att ur den synpunkten så vill jag framföra mina tack för att du har tagit dig tid för ett samtal med den i karantän sittande. Tack så mycket själv, Lars. Ja. Det är nöjet att vara helt på min sida, tro mig. Jag hoppas att jag får ha med dig fler gånger. Ja, trevligt. Hej då. Hej då. Hej, hej. Tack för att du har lyssnat på Dekonstruktiv kritik. Detta avsnitt gästades av Lars Vilks. Du kan följa Lars Vilks på hans blogg som du hittar länk till på hemsidan aronflam.com. Där hittar du även bilderna ur förundersökningen av mig på hemsidan aronflam.com alltså. Ett stort tack till dig som stöder Dekonstruktiv kritik via patreon.com/aronflam med ett ord, PayPal, Bitcoin eller Swish 0768 943737. 0768 943737. Du är en hjälte och ditt stöd uppskattas. Om du inte redan stöder Dekonstruktiv kritik kan du göra det genom att surfa in på hemsidan patreon.com/aronflam i ett ord. Patreon.com/aronflam i ett ord och bli min Patreon. Det går också alldeles utmärkt att swisha upp till 10 000 kronor på 0768 943737. Alla sätt att donera på finner du i beskrivningen av det här avsnittet oavsett vilken plattform du lyssnar på. Där finner du också en länk till hemsidan aronflam.com där du hittar alla sätt att donera på under fliken som heter Donations samt t-shirts, hoodies och muggar under fliken Merchandise där du också finner e-boksversionen och ljudboksversionen av det här är en svensk tiger. För att det inte ska råda någon som helst tveksamhet kring vad som gäller boken just nu, förutom den tveksamhet som åklagarmyndigheten skapat själva, så kommer jag alltså att fortsätta sälja Det här är en svensk tiger. Tills lagen stoppar mig. Haha, they will never take me alive! Förlåt, jag har bara alltid velat säga det vid något tillfälle och varför inte nu? Jag är inte dömd för något och anser mig inte heller vara skyldig till upphovsrättsbrott som jag misstänks för. Jag anser mig endast vara skyldig till satir. På hemsidan går det alldeles utmärkt att beställa och ladda ner både ljudbok och e-bok som du också hittar på Storytel med flera strömningstjänster samt alla välsorterade webbokhandlare. Länkar till samtliga finner du på aronflam.com. För att sammanfatta, polisen har fortfarande tredje upplagan. Det blir en limiterad fjärde upplaga. Om du har beställt pappersboken ur tredje upplagan men inte fått den så kommer du få en bok ur fjärde upplagan för samma pris som tredje upplagan. Men om du beställer den först nu, det vill säga en latecomer, då kommer den kosta 350 kronor styck. Det är nästan 500 beställningar redan nu i en upplaga som inte kommer ha mer än 1000 exemplar. Så det finns kanske max 500 exemplar för dig som inte beställt ännu. Stötta mig i min kamp för att befria tigern. In på aronflam.com och beställ boken. Jag heter Aron Flam. Du och jag hörs snart igen, men tills dess, ha en god tidsenhet.